Tjena allihopa, det är Rissa här. Idag hade jag tänkt att vi skulle trycka ut den här och sen så bara slänga, ta tangentbordet och slänga ner på golvet, för det är så vi gör här i Sverige. Det kallas att rage quitta, men nu känns det faktiskt exakt sådär. Perfekt, säger det. Nej, men vi hade tänkt, eller jag hade tänkt att jag skulle spela Surgery Run Simulator 2013. Vem ringer nu? Jag försöker faktiskt spela in här. Flytta på er. Just det. Så. Här kan jag anteckna då att jag ska nu spela. Oh shit, man kan ju rita med den. Nice. Kolla här. Åh, perfekt. Den här tavlan kommer säljas sen för kanske, ja, kanske 200 miljoner kanske. Kommer bli rik. Visst är det roligt när man spelar in och sen kommer man på att man inte har aktiverat sin mic. Det är jävligt roligt som man sitter så här. Ja, helt enkelt. Här är Bob och han är i lingonveckan, så jag har haft lite rött här. Eller Bob? Jo, det är ju jätteroligt här. Det är jag som är Bob. Jag har kuttat mig lite här. Det är lite öppet sår här. Ja, det ser jag, Bob. Ska vi se här. Vi kan börja direkt med den här kassan och säga. Perfekt. Har du ditt pengar, Bob? Jag har inga pengar. Nej, skit i det då. Snålig jävla. Men vi ska byta hans jätta här, hade jag tänkt. Okej, okay, så vi börjar med att borra satan här. Oroa inte. Jag är van att göra sånt här. Kan inte se vad jag borrar, men kör ner lite på där. Perfekt, kolla. Ah, den har fastnat. Perfekt. Helt enligt planen. Perfekt, och sen borrar vi sönder den där. Perfekt. Och så gör vi så, och sen så bara perfekt, så där exakt. Och sen bara sliter vi ut den här skiten. Så där. Så där, perfekt. Den får ligga där. Kolla här nu, kolla här. Så här jobbar en mästare. Kolla här. Awesome. Ska vi ta ut den skiten med där vi. Där, perfekt. Den jag precis. Så här jobbar man när man är inom industrin. Perfekt. Vadå surgery failed? Börjar man ta bort den här skiten? Behövs inte längre, Bob. Nej. Det sitter en spik där. Så är jag nu. Den verkar inte vara så jävla skön. Mitt hår är fuckat. Sådär, perfekt. Nej, inte alls. Sådär. Oj! Hoppsan! Ingen dog ut av det där, va? Nej, precis. Jag tänkte bara ta bort den här från Bob. Sådär, perfekt. Var tog min såg vägen? Ja, bonesaw, det ligger där. Vi kör helt enkelt här. Okej, tydligen gick inte det så jävla bra. För den här skiten fastnade. Okej, jag vet inte hur jag lyckades med det där, men ja. Perfekt, ser du Bob eller? Jag behöver inte ens ta sönder ditt skelett. Eller ditt... den skiten, men tyvärr så måste vi göra det nu. Okej, så det är så härligt att ha sönder någons... man liksom smeker en lite med en hammare så att man bara... vad går sen då? Okej. Hammare, du är färdig. Bra jobbat. Nu blöder den lite, så nu ska vi ta en sån spruta. Så, nej. Där. Och så ner med den. Där. Kom här. Kom här. Kom här. Perfekt. Nej. Där var det nya hjärtat. Det ska vi ha kvar. Ligger det här. Fint. Sådär. Får inte tappa det. Okej. Tycker det är lite... jag måste städa. Nej, tycker det ser bra ut här. Tycker inte ni det? Hur som helst, det är jag som är doktorn här. Doktor Risse. Bort med den skiten behöver du inte. Bort med den skiten behöver du inte alls. Onödigt.
Där, du har en liten inbyggd klocka, säger jag. Den behöver du. Kan lova dig. Flytta på dig. För vi ska åt den här saxen som ligger. Dig ska gått. Hallå, varsågod Bob. Sådär, perfekt. Ska vi se här. Perfekt! Första försöket. Alltså jag är så jävla grym alltså. Kolla här. Kolla nu. Bara. Sådär, Bob. Så det är det. Första försöket. Okej, så vi ska nu ta ut hjärtat, va? Saxen. Nej, vi tar pennan, genius. Nej, vi ska ha saxen. Den här gången ska vi försöka fixa det. Där, en loss. Nej, det sitter en till. Den dunkar fortfarande. En loss. Där. Dör inte nu, Bob. Dör inte nu, Bob. Jag vet att du behöver detta för att leva. Där, Bob. Och jag har den Bob. Har du rökt Bob mycket eller? Ser ganska mörkt ut här hjärtat. Nej, det var bara för att hälla. Jo, men om man jämför med andra hjärtat så ser det rätt mörkt ut. Är du rökare Bob? Är det därför jag ska byta ditt hjärta eller? Precis. Kvällsmått. För att äta upp dina gamla inälgor. Här Bob. Detta är en kos hjärta. Så när jag är färdig med dig så kommer du vara en ko och då kommer du bara käka gräs. Så vi släpper den där. Där då. Där då. Yes! Okej, så man har hjärtat där nere vid magen. Jajamän. Bra physics detta. Så jag såg att vi hade fått en ny disk här. Här. Kom igen. Den röda, gå härifrån. Den är nyfiken på. Kom igen. Vadå, så man kan inte trycka in med disket? Nej, skit i det. Ska se så vi inte tappar bort den här. Så, och sen ska vi... Sådär, perfekt. Boom, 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 boom. Det ska vi ta bort. Flytta på dig. Ska vi se här, vad står den på? Den är åt fel håll, hur ska jag... okej. Okay. Där, perfekt, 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 perfekt! Nu, gently. Grab that shit, nej. And put it... Nej. Nej, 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 men disk! Fucking tangentbord. Men kan, alltså kan du fan. Hallå? Alltså du kan ta och hänga dig. Jag försöker spela in ett avsnitt här faktiskt. Nu får du ge det alltså. Hej då. Säljare. Hatar dem. Flytta på dig. Du är inte viktig längre. Det är disketter. Det är så 2014. Så in med dig. Aj. Ja. Vänt på den. Nej. Vänt på den. Nästan där. Vänt på den. Vänt på. Rotate the shit. Okej, detta borde fan räcka. Hur svårt kan det vara att sätta in en disk liksom? Svårt kan det vara och ens plocka upp den. Där, perfekt! Okej. Okay. 1989. Okej, okay, det visar mig en bild på ett hjärta. Och en magsäck. Okej. Okay. Var det allt? Var det allt? Var det verkligen allt? Nu ska jag rita en pony. Här har vi örat. Andra örat och glas, flytta på det.
Sådär, perfekt. Ser ni den? Ser ni den? Jajamän. Okay. Naturbegåvning. Ja. Hur som helst. Hoppas ni gillar den här videon och glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses helt enkelt i ett annat avsnitt och skriv även i kommentarerna hur ni tyckte om den här videon. Vad jag gör bra, vad ni var bra, ni är bra på att inte säga. Men vad jag gör mindre bra, vad jag skulle kunna förbättra. Skriv också gärna önskemål på till exempel spel och sånt som jag ska spela, så ska jag fortsätta och göra en kidney transplant nästa gång. Så hörs vi i något annat avsnitt. Hejdå.